Will, det här är världen brofist. Jag smugglade precis knark tvärs över Atlanten och tvärs över oceanen. Tjena! Hallå! Det var fett sketchy på den flygplatsen. Jag var livrädd där jag skulle bli tagen alltså. We have seen two spiders. And this fucking heat is fucking killing us. Efter många moment sitter vi äntligen på vägen mot flyget mot Cairns. För lite solbad, vi har en lägenhet där. Vi ska dit nu och bara chilla helt enkelt. Ta det jävligt lugnt alltså. Eller vad säger du, Ille? Ille? Nu har vi äntligen kommit fram till Palm Cove Beach. Klockan är typ 12. Vi tog en timmes bil, eller bussfärd hit. Marine Stingers. Man badar med en risk. Det här är farligt. God morgon, då var vi här ute på Fitzroy Island där ute, australiensk östkusten. Bra väder idag, soligt 30 grader. Ja, nu är det så här, nu ska jag ut där och dyka med några australienare. Jag är helt ensam i min grupp. Jag är lite halvförkyld också, kan ju bli ett problem. Men jag ska köpa på. Gott lycka. Är vi redo, grabbar? Ja, det är sjukt redo med det. Dagen är barriärrevet. Jävligt nice. Ja, det var fint alltså. Riktigt bra. My name is McEwen Oven. I'm in the middle of Australia. You see the wild oceans with full of sharks and dangerous magnets. Jellyfish blir det. Här har vi oj. Vi har alltså 120 bärs. Och 14 liter vin med oss på en segelbåt på 9 pers ena. Här sov vi Jimmy och Simme i typ så här. Det är typ så här 1,20 luckor alltså. Jag skulle sova här nu. Så här gör man när man sover nu. Hairy ones. That's nasty. Oh, yeah, nice. Kolla på den här utsikten alltså. Look at this view. Vi har sett hajar, sett rockor, stingrays, överallt. Vi kunde inte gå ett steg utan du såg en stingray alltså. Och de var stora alltså, de var sådana här alltså. Det var bra grejer alltså. Idag ska vi dra ut till Fraser Island. Det är en ö, en jävligt stor ö, världens största sandö, där vi ska tälta i två nätter. Omringar av världens farligaste vatten alltså. Och det är fruktansvärt mycket djur, spindlar, ormar och dingoes. På radion sjunger någon nu om hur mycket hon vill ha din kärlek. Stan är dubbelt så stor nu, men lika i ord. Alla har kriser, korsar även nu på rumsfisken. Hobos sniker, kört helvete med Dr. Mangen. I am fascinated with this island in particular because it's apparently just so diverse with spiders.
in love it out here. They find new shit all the time. Hey. Nu är vi på väg till en sjö här, på Fraser Island. Man ska gå här i 30-40 minuter, den här sanden. Tungt som fan. Varmt är det också, men det är underbart. Ja. Svårt att klaga. Svårt att klaga. Wait, let me do some bicep curls with this one. Yeah, we need to do our curls here. Yeah. Fraser Island camp. We're going to sleep in these tents tonight. I think it will be like fucking hot in there, like warm. God morgon, pojkar. Nu har vi försovit i tältet första natten. Jävla varmt var det. Inte att leka med. Vad är det vi ska åka nu, någon som vet? Vi ska åka till en strand. Till en strand, det här är ju bara en strand, hela ön. Vi ska åka till en strandpromenad. Hey Jeff, this is your sweet speaking. Are they coming in new girls to the camp tonight? Vi är på väg till ett utsiktsställe där vi kan se hajar och stingrockar. Det ska bli skitkul. Gun till albanska föreningen och jag verkar frusit fast i en spottlås skatt från ungdomen. Nu ska vi flyga flygplan. Vi ska kolla på lite olika coola sjöar. Så ska det här bli this, which is flying with us. Take off on the water over here will be nice and low. There's rolling waves, there's great shots of that. We'll head inland, probably Eli Creek right to the heart of the rainforest there. Oh yeah, are you first timers? It's my second time now. Love it. Alright, you've all got a headset there, you can chuck that on too, that's yours there. Yeah. Cool. Tell me more, tell me more. Pause it for a second.